God morgon och välkomna till en önskevideo. Idag, eller imorgon rättare sagt, det är lördag idag, ska jag på roadtrip med den här pärlan. Och den har börjat rycka och knycka lite, så jag antar att bränslefiltret är fullt igen. Den har ju stått väldigt många år innan jag tog den i drift. Och ja, det är väl skit i tanken. Men nu har det faktiskt gått nästan ett år sedan jag bytte filter sist. Så nu har det varit riktigt vettigt ändå. Så att det är godkänt. Så om ni som har kollat på mina inlägg på YouTube, ni har sett att jag har flång nya svålar på här. Vi åker in Xen nu. Tyst och fint går det. Får vi se hur bra det här går. Så det vi ska göra i den här bonusvideon, det var en kille, du får be om ursäkt, jag kommer inte ihåg vad det hette, som önskade att få se lite mer, uppstarta bilen, motor och lite sådant. Så att det är det jag tänker. Vi ska byta bränslefilter, starta upp bilen och tvätta och städa den inför morgondagen. Och ni får hänga med på det. Det här blir ju en bonusvideo. Så den här blir inte så mycket jobb nedlagt på med klippning och så. Utan jag kommer bara skicka ut den mitt i veckan någon gång. Så han får se lite på bilen och många andra också. Det sitter ju som sagt, ni som inte har sett den här bilen förut. Det här är min bruksbil 300D 85 med en Mitsubishi 4D56. Från en L200 sitter under huven, vilket har gjort att den har blivit väldigt bränsleeffektiv. Jag har inte satt i motorpaketet själv, jag har bara färdigställt det. Jag håller just i detta nu på att prata med Opus om en registrering med den här motorn. Vi får se om vi gör en video sen jag har reggat den, hur man gör och sådär. Det är lite mäckigt just nu. Jag använder mig ofta inte av Opus i vanliga fall. Jag använder mig av en annan besiktningsstation, men de kan tyvärr inte regga. Så att jag har ringt till Opus och de har fullt upp och de har inte tid och ja. Men nu har jag träffat på en trevlig kille som vill ta sig an och hjälpa mig. Och han har verkligen gjort det, så att vi hoppas på det här nu. Men nu dyker vi in. Vi ska titta först om jag har några bränslefilter. Och sen tuppjäveln kan hålla käften. Och sen så byter vi bränslefilter till att börja med. Här, för er som inte berest med det här, här sitter han då, 4D56 Mitsubishi. Han har byggt egna motorfästen, inte jättesnyggt svetsade kanske, men det ska vi väl kunna snygga till lite, tanken. Ja, sitter ganska bra, 220 123ans oljebadsrenare fick jag dit, det fanns ingen när jag köpte bilen. Han sitter, påminner lite om en Mersa 240 när han sitter. Han sitter liksom på samma sätt i motorrum, man ska lådan ner där. Kylfläkten sitter Mitsubishis i Mersans. Bränslerenare, finns en fil när vi sitter dit den. Bränslefilter Mitsubishis. Här är till Mersans oljetrycksmätare. Det är ett järn vi ska göra snyggt någon gång. Men nu är tanken att den ska reggas. Sen ska jag försöka snygga till motorfästen och sådär. Först och främst ska jag bara se om det går överhuvudtaget att registrera med den här motorn. Men vi hugger in på bränslefiltret. Mersa original. Petish. 13 har vi här. Ja, jag har en uppskuren dunk under. Jag vet inte om det kommer att funka något bra. Vi får väl se helt enkelt. Jag brukar ta den slangarna, det går lite lättare tycker jag att göra det. Så vi gör det idag också. Det är ganska enkelt. Det är ju liksom uppmärkt in eller ut. Och nu måste den här vara över nivån här, annars kommer den här börja slanga ur sig själv. Don't ask me how I know.
än den var där, tror ni? Annars blir det självfall där bakom tanken. Återigen, för er som säger att, eller er, det vet jag inte om ni som är här säger det, men många säger att Mercedesarna måste ha en extra bränslepump under 23an. Konstigt att det bara tokflöder här på min under halvtank. Kan det bero på att det inte behövs kanske? Så, enkelt det där. Och sen gänger man den hela hållan. Ganska enkelt faktiskt. Och nu kommer den här. Jag har ju inte den här bränslelampan här inkopplad än. Det kanske kommer. Jag kanske ska sätta dit allt det här. Vi får se. Så. Ska vi titta vad vi har för gött i den här då. Börjar vi med att. Jag tror inte vi behöver släppa luftnippen. Om vi kan få den här lilla rackaren att släppa. Jag brukar inte vara dragen så hårt. Det var den inte heller. Ser vi vad som kommer ut här? Det finns en avtappningsplugg, men vi ska ändå ha den allting. Så vi kan lika gärna släppa hela. Såg bra ut det där. Det såg jättefint ut. Det kanske inte var riktigt det vi ville se. Det är helt klart att klarna i alla fall. Så vi får hoppas att det här kanske är de sista bytena vi måste göra. Och då har vi ett nytt filter här. Här är bara vanlig motorolja nu. Men jag vill ha lite sån på packningar. Och det här är något fabrikat som heter Automega. Känns ju ingen bra. Ska det verkligen vara någon extra köttaflöjt där i mitten? Det har ju inte malefilter, ser ni det? Ser inte alls likadant ut. Hur känns det nu då? Nu gick den dit jättefint. Men den här på tyckte inte jag att den gick dit när vidare fint faktiskt. Kanske. Provar. Så. Där ska vi smörja med mer. Sådär. Tror inte jag. Oj vad det blåser idag. Vi ser om min mikrofon återigen gör sitt jobb. Jag tror egentligen inte vi behöver byta den här packningen här. För det här filtret är ganska nytt. Åh. Ja, ska du vara med här då? Eller ska du bara göra massa dumma ljud? Vi filmar. Ja, det brukar ni vara jävligt duktiga på, du och din brorsa. Den där satt inte lika bra. Så. Och
Det här drar man ju inget hårt, utan det här drar man bara lite med känsla. Så. Automega. Kändes det bra? Nej. Kändes det bättre än... Det andra kändes bättre. Male. Vi får prova på bilen. Jag tror den där packningen där, som vi, jag var lite osäker på om vi ens ville ha den. Den tror jag har med att göra så att inte det ska läcka igenom diesel. Från den orenade sidan till den rena, om ni förstår vad jag menar. Jag tror det är så det är. Och här är Mitsubishis för filterhållare som jag har sagt. Och sen är det bara ett plattjärn svetsat här. Vi drar inte de där än. För vi vet som sagt inte om det här ens kommer funka. Titta nu, spjälker det fram diesel här. Ganska rejält. För er som tror att man måste ha en förpump. Asha har ju en förpump original i pumpen. Som samma som den här Mitsubishin har ju också det. Och de ska duga gott om man har schysst bränsletank och där. Och jag har ju gjort rent den där sockan där bak och grejat. Men det här är så fint. Det blir som en sedimentering av skit som sitter på väggarna i tanken. Och det här är så jävla fint det här. Så att därav så blir det lite skit faktiskt hela tiden i filtren. Nu ska vi se då. 11 är det på den där. Vilken dum konstruktion. Där är det 10. Inte mycket ni ser här, men sen pumpar man ju här för att lufta andra. Och stänger vi där. Se om det har tätt det här skiten sen. Så. Då har vi lite tryck där. Om man får mycket tryck, då öppnar ju bara överströmmarna i pumpen när det går i retur. Jag brukar pumpa några gånger så att den får göra det. Så att luften, då hör man ibland att det liksom pruttar bak i tanken när luften kommer. Kan vi dra åt den här då, de här två. Då var det ju lugnt. Så. Och då lägger vi ihop. Mashas original verktygssats. Så då, det verkar inte läcka någonstans. Så att nu provar vi starta får vi se. Och det kommer väl garanterat få malas en stund. I och med att han är lite luftig. Men får man igång han och får upp han lite varv. Då ska han nog vara snäll. Vi börjar med att glöda. Jag kan hjälpa en lite med blåsan här bara, det här. Där då! Har ni hört en 4D56 någon gång? Skumbad. Och då säger alla, vad har du för grejer? Jag har en Sonax foamlens från Jula, funkar ganska bra. Jag har en lite för liten tvätt egentligen, så jag får lite dålig skumbildning här, men det smäller man får ta.
Så nu är bilen inte torr för det är fuktigt ute. Nu lägger jag på skum, låter det ligga verka. Spolar av den, lägger på lite skum igen och så svampar jag runt där bara och så spolar jag av den igen. Som sagt, det är en bruksbil. Smakar tänkte jag säga. Skummet luktar bubblegum. Och det är ganska okej. Så nu får jag ligga och verka en stund. Och sen så spolar jag av det bara. Sen lägger jag på igen och så svampar det. Nu är skummet lite utspätt. Så det blir ju lite snällare liksom mot så här jättetjockt skum. Men jag lägger nu in 3-4 minuter. Inte 5 kanske. Ja, möjligtvis 5 då. Och nu börjar det ju på ebba ut liksom. Så nu spolar vi av bilen. Så, nu är det ju alltså en beröringsfri tvätt hittills. Om det duger, jag vet inte, jag måste gå och titta hur det ser ut för er i kameran här. Ja. För er duger det, och det gör det egentligen för mig med en vinterrusk idag eller en höstrusk idag. Nu är det en fin dag idag, men det blir inte som att svampa. Bilen står under träd hela tiden, så den blir jättesolkig på tak och allting. Och nu har jag faktiskt bara kört det här några gånger. Och nu har jag tid idag. Så nu kommer jag svampa den då. Så nu lägger jag på lite skum igen här. Och så svampar jag av bilen, men det gör jag en timelapse på, för tvätta bilar, det finns det andra som gör på YouTube. Och då erkänner jag, de är bättre än mig. Jag gör säkert fel. Jag bryr mig inte heller, det är en omlackad bil som är bruksskick. Men vi kör på. Där då. Det är säkert inte så här man ska göra, men bilen blir någorlunda ren, så att det duger upp mig i alla fall. Lite roligt att åka på roadtrip med en ren Mercedes. Jag har lyckats få ett dörruppslag där nere på dörren. Sen det går att putsa bort det, eller vad man ska göra med det. Återigen, det är en bruksbil, så jag känner mig inte jätteledsen över den grejen. Men som sagt, det är säkert inte så här man tvättar en bil. Ett tips jag har bara. Jag har kört någon biltema, en lila flaska Quick Detailer på den här någon gång inför någon träff någonstans. Gör inte det. Det rinner så här. Jag vet inte om man kan se det i kameran. Det rinner svart ifrån lister och allting efter det liksom. Jag tycker det är så jäkla störigt alltså. Ser man det här? Det har runnit liksom. Och det där får man, det går knappt att rubba bort det. Men ja, man får leva med det. Så nästa, nu är han ju ganska vaxad, rubbad och sådär och blank. Så nu får den vara så här tills i vår. Då får vi titta hur han har klarat vintern. Kanske säkert bättre in någonstans. Slipa någon rostfläck, garanterat. Det är en Mercedes. Och så får vi se vad det blir av det då. Men som underhållstvätt får den här duga nu. Nu är det kaffepaus med Britta. Och sen så ska vi snygga till lite invändigt. Sen wrappar vi upp den här videon. Det är vacker promenad vid Götes place. Det är Götes bil. Kan man tro. Det är min. Vad gör du, Britta? Jag försöker sätta på ett fönster själv. Ska jag inte hjälpa dig? Jo. Det hjälper vi dig. Vi ska dricka kaffe nu. Ja, men kan vi sätta fönster först? Ja. Kan du visa dem här nu hur du har gjort dem? Har du gjort de här fönstret? Nej, men jag är inte klar. Nej, men du kan visa dem då. Jag blir aldrig klar. Så jag har tagit på glaset, så jag måste göra det inte. Men det är renoverat halvvägs. Ja. Sen så ska den hit. Hit ska den. Ja, tillbaka efter en bra stund. Det har varit regn och rusk, så den här dammsugan låg ute i regnet.
Så det vart lite mat med Britta där och lite grejer. Titta lite vad hon gjorde. Nu undrar ni säkert varför jag har en sån här dammsugare. Jo, det ska jag tala om för er. Det har jag i varje bil. Jag tycker det är klockrent att ha, för den här är jag kompressor i också. Så jag kan pumpa upp ett hjul om jag vill. Man kanske inte ska lägga den ut i regnet som jag gjorde. Det är perfekt liksom på jobbet. Man vill ställa bilen lite snabbt på lunchen. Liksom när man inte sitter och orkar lyssna på alla. Alla kärringar har lagat fel matlåda och de är så hemska. Då går man ut och ställer bilen istället. Och då finns det en sån här till. Den tycker jag är bäst. Så. Och så stoppar man den här i sigpluggen här då. Och så kompressor. Nu. Sen bara kommer ut. Då kör vi. Så. Den gör sitt jobb. Den är inte perfekt. Men den gör sitt jobb, gör den. Så då. Och så har jag sådana här dollar store vibes liksom. Bara. Jag brukar köra av panelerna och lite skit med. Då går vi till Brittas sida. Foliapenna. Där är Biltemas mattor. Kör vi lite här också. Mattor och åkeri. Jag har ju 123 mattor också, men jag har inte fått komma förelagt i dem än. Brittas laddkabel. Så. Det känns lite som Britta här nu då. Sätt oss här. Ja, det är inte fysiskt gammal att sitta här. Då ska vi se då. Kaffekoppen bort. Och dollar store wipes då. Bara wipe av lite så här. Bilen är ju bytta golvbrunna på någon gång i tiden. Och då har han nog inte täckt någon av svets och slipa. Så det kommer mycket skit ur luftintagarna kan jag säga på den här. Så man får städa den ibland faktiskt. Men det börjar ge sig där med. Kan man göra så här? Nej, antagligen inte, men jag gör det ändå. Det är ju så att var och en får ju göra som den vill med sin bil. Och jag tycker att på en sån här bil som man bara bruksåker med fram och tillbaka. Man flyttar röven som jag brukar säga. Den ska vara ren, snygg och titta på. Eller ja, snygg men skaplig att titta på som jag tycker den här är. Och sen ska den vara någorlunda fräsch inuti. När man sätter sig ska man känna liksom att åh kul det ska bli att ta en tur med den här bilen. Man ska inte känna liksom som att åh herregud. Sen behöver den inte vara helt perfekt. Jag har vänen. Den är så jävla fin som man knappt kan använda den. Alltså jag pickupen håller jag ju också. Den vita. Den håller jag också i ett skick som man knappt liksom kan använda den. Det förstör glädjen lite i det. Samtidigt som att det är kul att bevara den för eftervärlden. Men återigen, man får ju fråga sig själv. Vem ska ha bilen? Vem ska glädjas åt den? Är de till eftervärlden? Eller är den själv? Kaffekoppen, den passar inte så bra här. Biltema har inte tänkt att sörmlastmuggarna ska vara där kanske. Sen är det bara att torka av på allting så här bara. På den dammen liksom. Bak är den ju städad för typ 2 veckor sedan. Den är städad för 2 veckor sedan ska jag säga. Men jag tycker ändå att det är schysst sig när man åker en roadtrip med Britta liksom. Och drar av lite. Lite trevligare att åka. Och de här servetterna kostar 10 kronor. Det tycker jag är överkomligt. De ger ingen glans men de gör väldigt mycket nytta och fräsch doft. Så nu ska jag hoppa över och så ska jag göra på min sida. Tjockis gång in. Nej det gör jag inte. För jag har ju faktiskt skitat ner när han trycker i handbroms. Tjockis gång in now. Här nere når inte dammsugaren riktigt. Det är lite synd. Men. Här ska vi kasta ut lite skit också. Och för er som inte har sett och tittat på den här bilen förut i mina videos. Så sitter det 2 10-stolar. Och nu. Så sitter jag i det högsta läget. Nu kan jag ju gå ner här. Om jag vill. Hur mycket som helst och gå bak. Och jag sitter riktigt bra och behagligt i den här bilen.
det är ju huvudsaken för mig att man ska sitta skönt när man kör. Den skiter jag i om det är fel färg på dem. Men jag har sett att han kul på jul har färgat ett par stolar. Jag undrar hur det där blev i längden, för det har varit snyggt tycker jag. Kanske man kunde färga dem här marinblå. Ja, eller om de är för slitna för det här kanske. De är ju tagna ur en skrotbil så de är ju skrotade en gång. Så där då. Jag tycker att vi börjar bli nöjda för den här roadtrippen. Jag har full uppsättning med blåa dörrsidor och allting extra till den här pärlan. Ifall man någon gång vill renovera bilen eller ja, fräscha till den på något sätt. Jag tänker att jag håller den i ett bruksskick. Och då får det duga. Jag brukar spraya lite linolja i dörrgångar och skit. Allt för att bevara den gamla pärlan. Ja, sådär då. Då börjar det vara klart med det här. I regnet. Så där då. Då var bilen klar. Då fick ni vara med på den här. Nu har det regnat på linsen, tyvärr. Men en liten bara så där underhållsstädning och tvätt inför roadtrip. Nu ska jag gå och elda upp badtunnan. Sen ska jag bryta och jag bada i en tunna. För nu kommer det spöregn här igen. Som sagt, det här var bara en allmän video. För det var en som ville se motorn i mässan och höra ljudet och där. Och så var det lite tvättning och städning. Det är liksom en vanlig lördags eftermiddag i Linus liv. Så jag kastar ut den här som en liten bonusfilm då. Så får vi se vad det blir av det. Ja, tack för att ni tittade. Gilla, dela, prenumerera, gör allt det här skiten så kanske vi växer och kan köpa mer sådana här bilar. Vem vet, man kanske ska åka och titta på några imorgon en bit bort. Vi får se. Tack och hej!